Så, nu är vi igång. Så vi ska alltså ha en genomgång på hur man adderar och hur man subtraherar termer med varandra. Och låt oss begränsa det till att vi adderar två termer och så subtraherar vi två termer från varandra. Och vi börjar med additionen. Och då måste du komma ihåg vad addition betyder. Plus. Och när man har tal i en addition, någonting plus någonting, så kallas de talen för termer. Och när man räknar någonting plus någonting så får man ett svar. Och det svaret heter summa. Så vi börjar med någonting som ser ut så här. Jag skriver 34 plus 23. Vi börjar väldigt grundläggande. Skriv det här. 34 plus 23. Jag vill lära er uppställningen. Uppställningsalgoritmen. Och kom ihåg att ordet algoritm betyder instruktion för att lösa ett problem. Nu behöver inte det här vara ett problem, 34 plus 23. Men om vi kan algoritmen för det här, då kommer vi i princip kunna liksom lösa ut vilken addition som helst. Så uppställningen funkar jättebra. Uppställningen tar också ganska liten plats när man skriver det på papper. Men det är viktigt att vi prickar rutorna. Så om du inte prickar rutorna när du skriver en uppställning, då kommer det kunna bli snett och vint och svårt att se vad är det som skulle adderas med vad. På den här uppgiften så är det få siffror i talen. Och det gör att det är ganska svårt att liksom missa vad som ska adderas med vad. Men vi kommer se när vi har stora tal sen att det kan vara lätt att titta snett om man skriver siffrorna snett och vint. Viktigast här nu när vi ställer upp, kika på det här. Jag byter till en blå penna, ska vi se. Vi skriver så här. 34 och nedanför 23 plus. När vi gör en uppställning med addition så är det superviktigt att ha koll på de där talpositionerna. Att ental är över ental och tiotal är under tiotal. Så att de följer, tänk rör som står. Och rören är ju kolumner. Fyran är över trean här till höger och det är för att det är ental. Och tiotalen kommer näst. Och i en addition så börjar man från höger. Och vi adderar ihop entalen först. 4 plus 3 är 7. Och sen så går vi på nästa. Vilket är 3 tiotal. Plus 2 tiotal är 5 tiotal. Så vi har alltså att summan på additionen 34 plus 23. Det är lika med 57. Det går inte att skapa någon enklare form utav uppställning med två termer än det här. För vi gjorde inga växlingar från ental till tiotal. Det var inga tiotalsövergångar. Utan det var bara att räkna ihop entalen med tiotalen. Eller entalen för sig och tiotalen för sig. 29 plus 47 blir. 29 plus 47. Det finns en lag i matematiken som kallas för den kommutativa lagen. Och den säger att i en addition så spelar det ingen roll vilken ordning termerna kommer i. 29 plus 47, det är alltså lika mycket som 47 plus 29. Man får byta plats på dem där. Samma gäller med multiplikationer. Att man får byta plats på dem. Så vi gör en uppställning på det här och samma regel gäller, inga konstigheter, alltid med addition och subtraktion. Ental över ental, tiotal över tiotal, hundratal, tusental och så vidare. Och så vi skriver så här, 29, 47 och dessa två termer ska adderas. Kom ihåg,
Termer, det är vad talen i en addition kallas. Termer kallas också talen i en subtraktion. Så det är ganska lätt att minnas det där. Så, vad har vi här nu? Jo, vi har 9 ental plus 7 ental. Och där har vi ju stora plus. Vi måste se det som en minnesbild. Jag vet att det är 16. Jag behöver inte räkna på fingrarna för att jag har memorerat det här som en matteglosa. 9 plus 7 är 16. Nu får vi inte vi skriva 16 här i rutan under entalen för att 16 är två siffror. De behöver två platser. Och ettan i 16 är ju värd ett tiotal. Det är därför vi växlar den och skriver den över tvåan här uppe. Så att vi får 6 här nere på entalsplatsen. Och så får vi en etta där uppe över tiotalen. Och vi skriver inte 10 där uppe. För den där ettan är ju i tiotalskolumnen. Så den betyder redan 10. Vi behöver inte skriva 10. Skulle vi skriva 10 där uppe, då menar vi ju 10 tiotal om vi kollar på mönstret. Och då blir det helt tokigt. Och nu adderar vi ner här. 1 plus 3 plus 4 är 7. 76. Så summan av 29 plus 47 är lika med 76. Jajamän, det har vi. Varsågoda skolbiorepresentanter. Så, yes, vi har en fråga. I en addition har det ingen betydelse. Man får sätta den överst. Man får sätta det, liksom den här största termen högst. Om man tycker att det blir mer ordning och reda då. Helt okej. Okay, men man behöver inte det. Mer frågor? Ja, det högst, den största termen. Nej. Den där 29 plus uppe där. Mm. Om det står så här 29 plus 47 i boken, då ska man väl skriva 29. Överst. Ja, men om det står alltså så här i en bok minustal. En minusuppgift. Ja, en minus. En subtraktion. Ska man inte skriva, om det står 7 minus 4, då ska man inte byta plats. Nej, och det kommer vi till när vi tittar på subtraktionen. Så bra att du tar upp det, för i subtraktion har det betydelse. I en addition har det inte någon betydelse. I en addition handlar det bara om man vill på något sätt strukturera upp det så att man har ordning och reda. Skulle vi ha många termer, säg att vi har 5 olika stora termer adderat med varandra, då kan det vara så att man kan ta de termerna med flest antal siffror högst upp. Och sen låter man det liksom bli färre och färre antal siffror ju längre ner man kommer. Alltså 5 där, 4 där. Ja. Så nu tar vi uppgift C. Inte oh nej, utan nu är det oh yes. För det är ju på den här nivån ni nu ska kunna räkna. Och då tänker jag så här att vi tar 2 termer. Den första ser ut så här. Jag skriver den först och sen läser jag den. Det står 487 325. Och det ska adderas med 96 039. Kom ihåg, en addition har ingen betydelse vilken ordning som vi skriver våra termer. Det spelar heller ingen roll i uppställningen. Nu ser ni att den första termen, den består ju utav 6 siffror. Medan den andra består utav 5 siffror. Och då är det viktigt att vi börjar skriva, liksom återigen med den här regeln, att ental är över ental. Tiotal över tiotal. Så att vi inte sätter 4:an och den första 9:an här över varandra. Utan vi börjar liksom, man kallar det i svenskan för att man högerjusterar talen. 5:an i första termen ska vara över 9:an.
tvåan i första termen ska vara över trean i andra termen. Så att din uppställning ska se ut så här. Längst ifrån höger har vi 5 ental adderat med 9 ental. Jag ser i minnesbilden att det är 14. Så 4:an hamnar under, för 4:an i 14 är ju ental. 1:an är tiotal, så den flyttar vi till tiotalspositionen. Då har vi 1 plus 2 plus 3. Det blir 6. 6 tiotal. Sen har vi 300-tal. Plus 0-100-tal. Ja, det är ju 300-tal. Och därefter kommer 1000-talen. Så vi har 7000 plus 6000. Det är 13000. Trean hamnar där och 1:an hamnar i minne här uppe, för vi växlar ju tiotusingen till ett tiotusental. Och där har vi redan 8 tiotusental och 9 tiotusental. Så 1 plus 8 är 9, 9 plus 9 är 18. Och då tar vi de här 8 tiotusentalen, lägger ner dem på rätt position. Och 10 styckna tiotusental, det växlar vi till ett hundratusental. Så vi får en 1 över 4. Och där har vi hundratusentalsplatsen. Och då har vi 100 000 plus 400 000. Det blir 500 000. Så summan av våra termers addition, 487 325 plus 96 039, är alltså lika med 583 364. Jämför den här additionen med det som vi hade på uppgift B. Där hade vi en växling. Det är ingenting i algoritmen som egentligen är svårare, för man fortsätter bara ända tills alla talpositioner eller talsorter är slut. Och i uppgift A, där hade vi ingen växling ens. Så att då räknade man bara, vad har vi i alla de här kolumnerna för de olika talsorterna. Har vi någon fråga på den här sista uppställningen? Har man en fråga räcker man upp handen. Yes. Det kom, ja, men det, ni ska få uppgifter här snart. Instruktioner för uppgifterna. Nu handlar det om det som ni har sett nu. Har ni någon fråga på det som ni har sett och det som jag har gjort här på tavlan? Yes. Brukar inte vara det att så här, om det är så här, 6 siffror, att det brukar vara 1 miljon? 6 siffror, då är vi uppe på 100 000-tal. För vi har, om vi börjar på den här, vi tar den övre termen, 487 325. 5:an är ental. 2:an är tiotal. 3:an är 100-tal, 7:an är 1000-tal, sen kommer 10 000-tal på 8:an och 4:an är 100 000-tal. Nästa plats är miljontalet. Jaha. Så 10 styckna 100 000-ingar, det blir 1 miljon.